Nu ska vi få höra omkring kostinformation ifrån Liliana Löderup som är dietist på Rehabcenter. Välkommen! Tack! Vi ska prata lite om kostinformation när det gäller balans och hur viktigt det är att få bra näring för att förebygga fall. Frågan är, hur äter äldre i Sverige? Friska äldre äter bra i Sverige. Men problem kan uppstå vid sjukdom eller funktionsnedsättning. Man kan ha minskat aptit och ofrivilligt viktnedgång. Vi ska prata idag om lite olika tips och råd ni kan få. Om att äta regelbundna måltider, att undvika fasta. Vi kommer att prata om tallriksmodellen och fokusera på makronutrienterna, protein, fett och kolhydrater. Sedan ska vi också prata lite kort om osteoporos och vilka näringsämnen är viktiga just för det. När det gäller att äta regelbundet brukar man rekommendera det för alla, särskilt de äldre. Varför det? För man ser ett jämnare intag av blodsocker, värden under dagen. Man brukar rekommendera att börja med frukost. Det kan vara fil, lite müsli, lite torkad frukt. Och komplettera jättegärna med en macka som har lite extra protein. Beroende på när man ska äta lunch, då kan man kanske ha tidigare lunch, men jättegärna att måltiden ska vara balanserad. Här har vi också fisk, lite grönsaker, potatis och till mellanmål, till exempel efterrätt, apelsin. Sen är det på eftermiddag, som mellanmål kan man jättegärna ha en macka med frukt och lite kaffe eller te att dricka. Middag kan dessutom bestå av protein, det vill säga kyckling här, lite pasta, grönsaker och jättegärna en frukt. Och sist innan man ska lägga sig, då kan man också ha en macka med ett glas mjölk till exempel. Allt det här är ett sätt som man rekommenderas för att få bra intag av vitaminer och mineraler under dagen. När man äter på det här sättet, och särskilt när man äter frukost, så har forskning visat att man har det lite lättare att komma ut och promenera, göra dagliga aktiviteter. Så det är jätterekommenderat att man försöker sträva efter regelbundna måltider och jättegärna undvika nattfasta. Och det kallas till exempel när man inte äter på över 11 timmar. En annan rekommendation vi brukar ge är att försök äta enligt tallriksmodellen. Till exempel, man ska dela upp tallriken i tre olika grupper. Där man ska ha kolhydrater, det kan vara pasta, ris, potatis, lite bröd. Jättegärna att man kompletterar den här måltiden med protein. Och det kan vara kött, fisk, linser, ägg. Det kan också finnas andra baljväxter här om man inte äter animaliska produkter. Sedan har vi också en annan grupp här med rotfrukter och grönsaker. Plus frukt och bär. Det här kompletterar mycket vitaminer och mineraler som är väldigt viktiga just för att förebygga fallrisk och ha bra balans. Den här modellen har använts länge och det är väldigt viktigt att försöka sträva efter att äta varierat. För det ger mycket bra balanserade måltider under dagen. Det här är ett exempel till som inkluderat olika makronutrienter. Här ser vi proteindelen. Sedan har vi ris. Det kan väl jättegärna vara quinoa, bulgur, ris, annat. Sen har vi också grönsaker och det kan ju vara olika. Har man allergi behöver man kanske välja andra varianter grönsaker där. Det är viktigt att man jättegärna ser olika färger i tallriken. Varför? För då får man lite olika vitaminer och mineraler.
Är man lite trött och känner som man inte orkar laga en måltid, då är det väldigt viktigt att man i alla fall försöker ha lite soppa och komplettera jättegärna med en macka. Det kan ju vara fetaost, det kan ju vara queso, det kan vara lite pålägg med grönsaker, även avokado om man inte äter animaliska produkter. Man kan komplettera gärna med en bit paprika, lite gurka, tomat. Och även om man vill ha lite extra smak, jättegärna med basilika, persilja, annat. Där. Det är också viktigt när vi ska äta regelbundna måltider att dricka under dagen. Man behöver minst ungefär 1,5 till 2 liter per dag, beroende på ålders, vikten och hur mycket aktiviteter man gör under dagen. Och hur bra magtarmen fungerar också. Så kom ihåg att dricka vatten. Ibland glömmer man bort att man är törstig, man blir mindre törstig med ålder. Så det är väldigt viktigt att dricka. Ha en liten mobilapp för att komma ihåg. Ha en vattenkanna. Drick jättegärna varje varannan timme. Så nu har vi pratat om regelbundenhet. Att undvika nattfasta. Pratat om tallriksmodellen. Och nu ska vi gå in i detalj och prata lite om makronutrienterna. Vad betyder det? Vad är det för något? Protein. Det är kroppens byggstenar. De tillverkar enzymer och hormoner. De hjälper med att bildas de här substanserna i kroppen som har massa olika funktioner. Det kan ju vara fisk, kött, kyckling, ägg. Vissa baljväxter som sagt har också bra med protein. Och sen har vi bönor. Ost till exempel och även mjölk har lite protein. De hjälper muskulaturen och förstärker vidare skelettet. Så jätteviktigt att man inte glömmer bort. Är det lite jobbigt och lite krångligt att kanske laga de här måltiderna under dagen, då måste man se till att man kanske laga lite större portioner och frysa för att ha det klart till nästa måltid dagen efter. Om vi tittar lite närmare på hur mycket protein man får via vissa livsmedel, så har vi sojabönor till exempel. 30-35 gram per 100 gram. Baljväxter ungefär mellan 20-25 gram. Kött, kyckling, fisk. Per 100 gram så får man 15-22 gram. Ost ger också lite protein. Och det är jättegärna. Man kan använda det och äta under dagen för att bygga upp och komplettera den där måltiden. Sedan har vi flingor. Ägg. Jättemycket protein också. Och mjölk finns också protein. Nu har vi pratat om protein och går vidare till fett. Fett har också väldigt viktiga funktioner i kroppen. Det hjälper hormoner, det skyddar organerna. Vi har lite fett runt omkring i kroppen och det skyddar organerna. Så man ska inte undvika fetter, man ska välja rätt fett. Och det klassas i mättade fetter och omättade fetter som vi ska prata om just nu. Omättade fetterna har visat sig ha positiv effekt i hjärtat och hälsan. Och det inkluderar till exempel lax, feta fiskar som lax, sill, makrill, oliver, olivolja, rapsolja. De är väldigt bra fetter. Men också avokado och vissa nötter. Mycket, mycket bra. Är man allergisk behöver man inte äta nötter, men självklart så kan man få en bra proportion under dagen av de här omättade fetter som är bra för hälsan. De fetterna som är mindre bra för kroppen är mättade fetter. Och de flesta kommer från animaliska produkter. Det är charkuteri, korv, till exempel,
smör, mejeriprodukter med en del fett. Det vill säga 3% istället för 1,5 eller 0,5% fett. Sen har vi ost och även kokosmjölk räknas som mättade fett trots att det inte kommer från animaliska källor. Men proportion i kokosmjölk är mättande fett. De rekommendationer vi ger är att försök ha bra fetter med bra kvalitet. Det vill säga välja de som är bra för hjärtat som är de omättade fetter. Och vi kommer sist till kolhydraterna. Vad är kolhydraterna? Kolhydraterna är olika, det är ett namn för olika sockerarter. De är väldigt bra för kroppen för att ge oss mycket energi. Och det delas upp i fiber, stärkelse och som sagt olika kolhydratsorter. Vi ser mycket i frukt, potatis, ris och även i baljväxter. De ger oss bra med fiber, särskilt om vi väljer fullkornspasta, fullkornsris, lite mörkare bröd, nickelhålsmärkt bröd. Och om vi väljer också en del av frukt och grönsaker under dagen. Man ska inte undvika de här, de är viktiga energikällor. Sedan kommer vi prata lite grann om osteoporos. Och några näringsämnen som är särskilt viktiga just vid osteoporos. Kalcium är väldigt viktigt mineral som kroppen behöver. Och det får vi via mejeriprodukter. 800 mg av kalcium rekommenderas dagligen för de äldre. Sedan kommer vi och rekommenderar också D-vitamin. Det är ett vitamin som är viktigt för att ta upp kalciumet bättre. För att skydda skelett. Och det finns också massa olika funktioner som D-vitamin har i kroppen. Under 75 år rekommenderar man 10 mikrogram per dag. Och över 75 år rekommenderar man 20 mikrogram per dag. Om vi tittar lite på kalciumbehovet och var vi kan hitta lite extra kalcium, då ser vi att det finns i mjölk, hårdost, 2 skivor. Ger oss ungefär 150 mg kalcium. En apelsin, även apelsin och vissa andra grönsaker har kalcium. Som de mörka gröna bladgrönsaker och så. Broccoli, 100 gram broccoli ger oss också kalcium. Så om man äter varierat som vi pratade om. Tallriksmodellen, om vi pratar om variation. Då får man behovet under dagen. Det som är viktigt är att variera kosten. Har man osteoporos, då behöver man högre intag av kalcium under dagen. D-vitamin. Här har vi också, det finns i olika mejeriprodukter. Men det finns också, som sagt, i de feta fiskar. Som fisk, som sill, makrill och lax. Man får det också via solen. Man går ut 15-20 minuter beroende på solstyrkan och man får det bildas i huden. Men går man inte ut, har man för mycket kläder, kan inte ta emot sol, då behöver man kanske kosttillskott om man inte får det via kosten heller. Så prata jättegärna med någon vårdgivare. Kolla lite grann på vad kan jag äta för att nå behovet. För att se till att du får D-vitamin i dig. Här är en bit lax till exempel. Ungefär 120 gram ger oss 20 mikrogram per tillfälle när vi äter. Och det täcker behovet på ungefär 2 dagar. Beroende på hur mycket man behöver. Men vad händer när vi
till exempel ramlar ner, mår inte bra, om appetiten minskar. Då är det viktigt att, och vi kan inte äta, så då är det viktigt att prata med någon vårdgivare. Dietist, läkare, distrikt, sköterska. Försök tänka lite grann, vad kan vara orsakerna? Det är mycket som påverkar hur vi mår och vad vi äter under dagen. Tänk också lite grann, vad behöver jag göra? Behöver jag äta lite mera? Ska jag kanske missa något mellanmål på grund av att jag är lite trött, orkar inte eller har jobbat i trädgården som är jättevanligt också? Ja, kanske tänk på ett mellanmål. Man kan göra lite smoothies istället för att missa lunch. Man kanske kan ha lite lättare lunch nu, fil, yoghurt plus en macka. Och lite annat som vi kommer att prata om just nu. Ja, och sen kommer vi till superfoods. Finns det några superfoods? Man läser i tidningar, tittar i nyheterna och det är olika produkter, olika livsmedel som då och då dyker upp. Men jag ska fokusera lite på chiafrön till exempel. De är mycket bra, de kan ju vara lite dyra. Och de klassas kanske lite som superfoods, men det är inte bara superfoods utan det är bara ett enklare sätt att få i sig lite extra näring i mindre mängd. De är bra och rika på zink, fiber och protein dessutom. Så om man till exempel som sagt har lite lättare lunch, då kan man ha lite chiafrön och det ger lite extra. Ja, det blir lite trevligare att äta någonting med konsistens. Plus man får lite extra kalorier och allt annat vi pratade om. Man kan också ha frysta bär eller plockat upp blåbär, jordgubbar, vad som helst man har i trädgården. Och försök ha någon balanserad måltid. Man har alltid hört också om andra livsmedel som är jättebra. Ingefära, gurkmeja och mycket annat som man hör. Och de är jättebra och hälsosamma för kroppen. Men ett enda livsmedel ger inte all näring man behöver under dagen. Så jättegärna kan man inkludera det i kosten. Men man kan inte bara tro att man blir frisk på att man äter bara ingefära. Utan som sagt, ät variera och jättegärna testa nya livsmedel och produkter som kan ju vara intressant och trevligt att äta. Och nu är jag klar med min presentation, så hoppas att ni har fått lite bra tips och ni kan känna att ni orkar äta lite varierat och balanserat under dagen.